Tjena, Max Nyman. Och välkomna till en vlogg med Tubecon. Jag har precis kommit till Västerås. Aldrig varit här förut överhuvudtaget. Och jag håller på att gå till hotellet just nu. Och det är jättejobbigt för att jag är tvungen att ha så här jäkla monsterväska med mig. Och den här jävla grejen. Och varför har jag så jävla mycket grejer med mig? Jo, för jag har hela spelkvällssetupen med mig i princip. Så vi ska köra spelkväll två stycken på Tubecon. Vi kommer vara skitkul, men det är också jättejobbigt att bära. Och jag kommer nog ha så jäkla mycket träningsverk efter att ha bärt runt det här överallt. Så, ska jag till hotellet. Sen ska vi se om vi kan äta någonstans. Mer än det vet jag inte. Så vi hörs väl då. Och här har vi Marcus dagliga hotellrumstour. Så i början här har vi en stegel. En spegel. Haha. Här har vi min gigantiska väska som jag köpte bara för detta. Och kolla här. Den här väskan innehåller alla mina kläder. Den sätts på den här väskan. Det finns liksom en dragkedja. Så den sätts på så man kan ta av en liten väska. Så sen efteråt när vi ska gå och bada eller vad vi nu ska göra, så behöver jag bara ta med den för den alla kläder i sig. Och den här har all elektronik i sig. Och det är hur mycket som helst. Om ni ser att hela spelkvällssetupen här över Wii U-kontrollen, klistermärken. Vi har min Ninja Assassin är med. Och vi har också med oss den här Blackmagic Video Assist-grejen. Och så har vi med oss min trogna lilla GH4, och här har vi mixerbordet som också kom med. Och det som oroar mig lite är att ljudsnubben, eller tekniksnubben som också håller i ljudet, har nu sagt att de kanske inte har HDMI i arenan. Vilket är ett problem, för Wii U och alla andra konsoler är via HDMI. Och projektorn är tydligen också 4.3, vilket betyder att vi kommer behöva kompensera space på projektorn om den ens kan visa widescreen överhuvudtaget. Så det gör mig lite orolig. Hoppas det går bra. För det känns lite jobbigt att ha behövt dra med allt det här, all den här grejen, för att sen visa sig att arenan inte klarar av det. Så det är lite segt. Men fortsättning av roomtouren här är att vi har en tv och vi har en soffa och här är min jacka. Sen har vi utsikt över starten av grejen. Så där är hotellet jag bor på. Och här är precis utanför bara. Vad är det? Fan! Det är UFO och Kimmy! Jävla UFO och Kimmy precis där ute. Fan, vänta, vi får öppna. Hej, tja! Vad står du och filmar så här? Vad står vi och vinkar? Sen märker du att vi står här. Ja! Jag bara, fan, det står där ute och de tycker säkert att jag är dum, bara jag filmar. Och så är det er. Ja, för det är ju, man kollar ju liksom i skärmen, man ser ju inte vem det är. Ja, exakt. Kom ni precis hit eller? Ja. Ah. Vi har precis checkat in, vi ska byta rum för att vi hade ingen lyse i vårt badrum. Hä? Så fick vi grannrummet. Ja. Ah. Och de har inte bokat rum åt oss imorgon, fast jag bad om det, så det är bra. Då får vi se vad som händer imorgon. Ja, vi får vara här. Ja, jag tar och stänger igen. Ha det så bra. Hej då! Hallå! Sådär, och nu fortsätter vi roomtouren här. Så här borta har vi sängen. Bäddat för en person, fast det ser ut som två skulle kunna ligga ut som helst. Eluttag. Och vad är eluttag där borta också? Och här har vi en... What? Inte det här typ så här. Man drar ut en ny till säng typ. Jo! Holy shit! Två sängar till? What the? Två sängar till? Det är fyra pers kan alltså sova här. Och det här är ett enkelrum. Enkelrum my ass! Okej, okay, så jag kan ha house party här och sova fyra pers. Och här borta har vi toaletten som ser ut på det här sättet. Tänder. Man kommer in här. Här är vi toalett. Här är vi handfat. Här är vi dusch. Och det är så här dusch som bara har en liten vinkel. Och sen är det
dusch, hela grejen här. Nej, ekar så fan. Hej, oj! Så... Yes, det var hela house-touren, eller house-touren. Hotellrumstouren, den dagliga hotellrumstouren. Imorgon så ska jag upp tidigt och åka till Tubcon för att försöka fixa med all den här mixergrejen och såna saker. Och så får vi se hur det går. Ljudet är tydligen väldigt dåligt i arenan. Så förhoppningsvis ska det i alla fall låta tillräckligt bra för man ska kunna spela spel där. Men det jag oroar mig mest för är fan HDMI-signalen. För att får vi inte HDMI då blir det ingen spek, va? Här är arenan. Oh yeah. Så här kommer vi köra spelkväll. Om den här projektorn har HDMI. Det får vi se. Den projektorn börjar. Vi får se det. Vi får se. Nu släcktes allting här. Ja, de gör det till lite då. Här har vi vår tekniksnubbe. Och jag vet inte vad du gör faktiskt. Allmänfunktionär. Ja, okej. Så ska lös. Nu släcktes allting. Lite ljus, tack. Folk står för stilla för oss. Vi ska helt enkelt bara ta och fixa igång allting och så få igång allt det tekniska grejsen. Och sen får vi se hur det går. Vad är det du jobbar med här? Vad är jag? Logistikansvarig. Logistikansvarig? Ja. Så du ska köra med? Ja, jag fick den rollen. Har du bil och körkort? Det är det man ska göra. Så du ska hjälpa mig? Jag tar hand om dig och jag ska stå backstage och prata lite sånt där och hålla borta små barn från och hjälpa mig att köpa badbyxor. Just det, du har glömt det. Ja. Du har ett nytt köruppdrag de här. Precis, hey, fan, nu har många tuggummi. Mm. Vad har du fått tuggummi från? Min bil. Jävel, jag vill också ha tuggummi. Vill du ha? Jag kan gå och hämta. Vi har ju kopplat in en jäkla massa och vi har precis i princip fått det att fungera. Vi har lite bitar så vi måste fixa typ en splitter och en liten trasig sån här 3,5 mm till 6,3 mm därefter. Men förutom det så fungerar det typ, så vi har Wii U igång här och vi har inspelningsgrejen igång här och våra mixer här. Och på den här lilla duken här bak så ska det finnas våran bild helt enkelt. Så alldeles strax borde det vara klart, YouTuben har börjat falla in här också. Och om ett par timmar så lär väl också besökarna komma in. Så. Oh dang, här kommer hon nu. Oh dang. Glömde helt av tiden, vi har äntligen fått igång det nu. Eller ja, kanske. Simon är borta nu och håller på att köpa en grej. Och jag hoppas han kommer hit snart, för annars kommer vi i princip inte hinna. Han har typ 30 minuter på sig. Ja, vi har haft problem hela dagen så jag har inte filmat så mycket, men det går bra nu. Så nu står vi här utanför. Här har vi Simon, logistiksnubbe, som drar just nu, jävel. Och här har vi UFO, som ni kanske har sett i bild lite jag tidigare. Blir så sned. Du blir nästan rak på att göra det. Ja, du såg oss igår på hotellrummet. Ja, ni var ju snikare utanför liksom. Ja, vi såg dig uppe i fönstret och stod och vinkade. Och du var stor och filmade hela skiten. Ja. Så bara, upp, ser du oss liksom. Det var jätteroligt. Ja. Jag har precis testat Segway. Uh-huh. Livsfarligt, dödsmaskin så jag kallar det, för att det är en sån där hoverboard eller sån där, ja, utan handtag. En utan handtag, ja. Ah, ja. Livsfarligt. Ja, det skulle jag inte vilja ställa mig på. Nej, jag försökte, jag bara vum, vum, vum. Ja, exakt. Ah, oh, shit, Kimmy. Det ska gå snart, ja. Ja, oh, du är glad, jag kan se din kristall på huvudet. Ja, den är grön, den är jävligt röjd. Exakt. Ja, här står alla, eller inte alla, men en del andra YouTubers och... Jag har med mig en massa HDMI-grejer här, så att vi ska fixa det här problemet med scenen, även efter de har kommit in nu. Hej! Ja, hej! Hallå! Hallå, hallå! Oh, hallå, hallå! Oh shit, låter massor. 3, 2, 1! Haha, ni trodde vi var på scenen, men det var vi inte. Inte än i alla fall, snart. Nu går vi, nu går vi. Jag står precis bakom scenen. Tänkte koppla in de sista grejerna som vi har precis öppnat här. Men vi är rädda att de kommer skrika för mycket och hålla på, så att jag går inte upp på scenen istället. Och så får han, den andra teknikersnubben, eller den enda teknikersnubben, har gått upp och kopplat in där åt mig. Så. Oh, shit, vad är det här?
Vi gömmer er. Alltså, efter det här så ska jag dra mig uppåt och köra spelkväll live. Hoppas att det fungerar. Det är mycket folk ut. Jag tror inte det ska vara så mycket. Så jag är ganska nervös nu. Min utrustning kanske inte fungerar. Så, ja. Första spelkväll live. Och nu är det efter själva första spelkvällgrejen. Det gick bra. Det var den aktiva switchen som fixar allting. Så det glappar inte någonting. Och nu står vi här ute med John här. Jag var nära att säga Pontus. Ni ser så lika ut. Ja, verkligen. Ja, Marcus var så duktig. Så jag stod och bara fanboy över scenen. Han är så duktig. Såg du det någonting av det? Ja, jag såg lite faktiskt. Ah, okay. Och här har vi två av dem som var med också. Såg du med själv? Nej, ser du det? Hej Kim! Där är du, Kim. Du är där och där. Ja. Jättekonstigt. Du kan hälsa på dig själv där. Hej David i kameran! Hej David, någon dag senare. Nej, de fattar inte, alltså. De fattar inte att det är en kamera liksom. Det är helt sjukt. Men de var ju med i alla fall och spelade Mario Kart då. Och du vann en av matcherna. Jag vann första turneringen när vi körde, alltså, de här fyra banorna. Sen vann du... Sen vann jag den andra med ett poäng. Ja, precis. Det var ganska bra, visst. Jag kom andra där och sen Felicia var ganska bra ändå. Hon har ju inte kört så mycket. Ja, du passar dig vad du säger. Jag kommer där. Felicia, hon är sämsta spelaren någonsin sett i Mario Kart ever. Alltså, du kan inte börja säga något bra och sen hon kommer säga något dåligt. Det är tvärtom. Hur kändes det där? Gick det bra? Nej. Jag tyckte det gick helt okej. Men jag tror att jag har det här första som kom. Vad fan det nu heter. Ja. Och där känner man igen banorna. Nu bara, ja. Det var lite men jobbigt att se på ja, det var det. Den också. Men du var i alla fall van med den här. Man liksom... Ja, men jag bara... Ja. Hela kroppen. Jag och Kim har ju kört väldigt mycket mörkart. Men vi har aldrig kört med liksom, att man vrider så. Mm. Vi kör alltid med, vi har ju sån kontroll med joysticks. Ja, jag kör alltid med dem eller nunchuck och en sån kontroll. Ja, just det. Ja, det kan man göra. Ja. Så. Men det jag tyckte är skitbra. Yes. Jag hoppas att inspelningen gick bra också. Ja, precis. Så kommer du upp på min kanal inom ja, du höll ju på att radera allt. Ja, jag har ju nästan bara radera allt. Gud, jag tänkte allt försvinner när du väl kommer hem. Oh, funny. Det har varit så jävla jobbigt. Hör ni vilken låt det är? Det är den låten alla älskar. Eller så jag försöker få alla älskar på streamen. Ja, Tempest. Det är min låt. Yeah. Det är bra. Jag tycker det är bra. Jag tycker det är jättebra. Det går inte bra. Det är det som du lyssnar på som är en loop. Det är det. Okej, Balance Dance Moves. Det här är den officiella dansen nu för den här låten. Det passar det. Så, nu ska vi ha meet and greet här. Så vi ska... Taggade som fasen! Taggade på fallen! Okej, förhoppningsvis står några här nu för oss. Är det här? Nu står vi här i meet and greeten som ska alldeles strax börja. Så här är alla som står bakom. Vi har blivit insatta med flera så att vi vet inte om alla är för oss. Men... Nej, men för oss är alla för oss. Ja, så är det. För oss är alla för oss. Där ska jag titta, nu tittar jag på bilden. Där, alla är för oss. Så är det. Alla är för oss. Alla var vinkar. Ja. Jag säger inte ens på det här. Fan, alla vinkar. Tada! Åh jävlar, okej, visst är det så roligt. Jag tänkte bara filma grejer, alla bara vinka. Ska vi se om du kan börja klappa? Tror du lyckas med det? Ja, ska vi se det? Okej, testa. Oh yeah! Okej, du lyckas. Här har vi han som har förstört hela min vlogg här. Jag har inte hunnit vlogga någonting på grund av honom. Liksom. Mitt fel alltihopa. Ah, ja, precis. Nej, men skämt åsido så har jag faktiskt haft min fanträff nu. Alla klistermärken tog slut, så förlåt till er 10-15 sista som inte fick ett klistermärke. Det tog liksom precis slut i det sista, så... Ja. Men annars, förutom det så gick det bra och vi kommer nu köra spelkväll igen. Och det är ganska tajt nu igen, så jag har inte riktigt tid att vlogga nu heller. Utan jag har precis ätit och ska upp på scenen och mecka med kablar och grejer tills vi får det här att fungera och ska köra. Nästa spelkväll, så ja, nu måste vi kämpa. Så, kära så nu har vi precis haft spelkvällen, se alla grejer som ligger här. Åh, alla mina saker.
hela spelkvällsuppsättningen här. Men jag har fått jävligt mycket hjälp på den här snubben att få ihop det här. Bra jobbat. Utan dig hade det inte gått. Så vi har i alla fall haft två inspelningar av spelkväll. Jag är inte helt säker på hur de kommer bli i, liksom, i recordingen, så vi får se hur det blir. Några bra här. Vad säger du? Några bra live. Ja, det var bra live i alla fall. Men vi får se hur det blir i inspelningen. Det ska förhoppningsvis vara bra. Jag tror det är bra. Jag tror det är ganska låga mikrofoner, men jag tror det går att höja. Så det borde vara bra. Men så ska vi ha en slutceremoni nu. Och så ska vi gå upp på scenen och sen ska vi dra ifrån. Ja, det är väl det. Avslutningsceremoni! Och där var jag tillbaka på hotellet. Så... det är bra. Nu har jag bärt ner hela väskan till hotellet från bussen bara och jag är helt andfådd. Men nu ska ett gäng gå ut och bada och förhoppningsvis få hela badstället för oss själva. Så jag tänker inte filma någonting från det. För det, jag vet inte, känns konstigt att filma när folk badar. Det känns typ elakt på något sätt, jag vet inte. men jag tänkte göra det i alla fall. Så att härifrån är i princip dagens slut. Så, tack så mycket för att ni har kollat på den här vloggen. Och vi hörs nästa gång. Ha det så bra.